Se något och så ropar ni en gång till och så kommer vi upp igen. Men det är en verkstad bakom. Och vi har liksom slutat med det här nu. Vi är trötta på verkstadsarbetet. Så vi imiterar en känsla av att vi går av scen. Och kommer upp igen. Det är också ett sätt att upplyta extra nummer. Och reta när det är slut så är det slut liksom nu.